Vi är nu i Townsby på Adventurers Resort. Det är ett av de största backpackers jag har sett. Det är brutalt mycket rum överallt. Men någonting som är riktigt bra med det här är om du vill till Magnetic Island, så finns färjan precis utanför. Det är riktigt bra. De har 20 minuters gång till CBO, den här discount-affären där du kan CBD, någonting sånt. Men där du kan köpa av så mycket fina kläder. De har ett jättestort så här, socialrum där du kan hänga. Och där har du massa spela automater och pingisbord och tv-grejer. Sjukt stort kök där du kan laga mat antagligen. Ugglor som bara sitter på borden. Men det speciella är väl att det är jättestort rum för allt, skulle jag vilja säga. Och det ligger väldigt bra till.